Idag har de flesta ganska mycket datorkraft liggande hemma i byrålådorna. En gammal hemdator från sent 70-tal eller tidigt 80-tal fyller fortfarande ganska många behov av beräkningar som man har än idag. Idag hade jag tänkt visa hur man använder tre logiska operatörer i MOS-processorn 6502. För det här ändamålet tänker jag använda min Commodore VIC-20 som släpptes på marknaden år 1980. Operatörerna är AND, OR och EOR, som ibland kallas XOR. Först måste man veta hur man laddar ett värde i ackumulatorn, alltså en specifik byte som är intern för processorn. Kommandot som lagrar ett värde i ackumulatorn heter LDA och har operationskod 169. Just på VIC-20 finns ledigt minne på adress 828 och framåt, så på position 828 lägger jag operationskoden 169. Sen vill jag ange vilket värde jag vill ladda. Bitmönstret 1111000 har värde 240. Så på nästa minnesadress lägger jag 240. För att få värdet ur ackumulatorn till en minnesadress används kommandot SDA. SDA har operationskod 141. SDA vill ha minnesadressen som ackumulatorns värde ska sparas på. Låt säga att jag vill ha svaret på minnesadress 1000. Bitmönstret för 1000 är 0000, 0011, 1110, 1000. Den höga byten är alltså 0000, 0011, alltså 3. Den låga byten är 1110, 1000, alltså 232. Vi börjar med den låga byten. Kommandot för att klättra i callstacken, RTS, har operationskod 96. Just nu ligger inget på adress 1000. Men efter att vi kört programmet genom att peka ut den första instruktionen kan vi konstatera att adressen 1000 nu innehåller värdet 240. Låt oss bygga en enkel loader för det här programmet. Först vill jag lagra 240 i ackumulatorn. Sen vill jag skjuta in en instruktion. Jag vill göra OR på 240 mot 195. Det kommer att resultera i 243. Instruktionen heter ORA och har operationskod 9. Därefter ska värdet i ackumulatorn sparas på adress 1000, alltså operationskod 141, på 232 och 3. Slutligen vill jag hoppa tillbaka till anroparen med RTS, alltså 96. De här åtta värdena ska läggas på minnesadress 828-835. Och till sist vill jag starta programmet. Och mycket riktigt, värdet 243 ligger nu lagrat på adress 1000. Operationskoden för AND är 41 och resultatet av 240 AND 195 är 192. Och mycket riktigt, nu ligger 192 på adress 1000. Slutligen har vi EOR. 240 EOR 195 är 51. Vilket vi kan se genom att knappa in operationskoden för EOR som är 73. Och nu har vi värdet 51 på adress 1000.